Tricking är en blandning av kampsport, gymnastik, breakdance. Så kör man det på plan yta och försöker sätta ihop det så att det ser så ballt ut som möjligt. Ett tag kommer vi ha ett stort gathering i Stockholm, Sollentuna. Det är MOVES som vi kallar det för, Movement of Sweden. Massa trickare från hela landet och internationella gäster. Vi är på väg till MOVES, Movement of Sweden. Och vi ska värma upp, förbereda. Välkomna alla som kommer dit för att få träna under helgen. Ska hålla lite workshops och så kommer det bli en battle mellan Sverige och Sydkorea. Högt som fan, jag vet inte. Det känns inte perfekt. Det viktiga här är att du inte går åt sidan. Där säger jag till alla som kör. Det är jättemånga som gör. När de sparkar, sparkar de med knät. Precis. Foten, rakt upp. Och sen in och skruva. Ja, och så vänta mer. Ja, nästan. Du måste göra det mycket längre. Så att du kommer här. Bam. Sätter foten där borta. Och sen går du upp och skruvar. Jag är Måns Rudfeldt. Kallas för Cork Corksson i trickingvärlden. Jag är en av Sveriges främsta. Jag är Sveriges främsta trickare. Jag vann SM för en månad sedan. Nu i år, 2015. Anledningen till att jag började med tricking var för att jag höll på med parkour innan. Jag håller fortfarande på med parkour, men nu har det gått över mer till trickingen. Så att jag mötte Jesper och han och jag körde lite parkour. Men sen blev det att vi gick över till tricking helt enkelt. Och nu kör jag tricking 4-5 gånger i veckan. Ännu snabbare, ännu hårdare. Du måste sparka så högt du bara kan. Och så verkligen här. Gör dig stor. Är du stor? Då går allting långsamt och sen om du går snabbt in till bulliten, då kommer du skruva. Oh, yes! Nice! Hello guys, how do you feel about battle tonight? Battle tonight? My feeling is exciting, but... Yeah. My ankle is injured. Yeah. 2 weeks ago. So, what happened when you? Just training. Just training. And landing mistake. Ah. Yeah. Okay. And how do you feel? Yeah, very excited. Yeah. Murra här eller? Varje gång jag värmer upp så bara jag blir lite uppvärmd så känner jag inte av det. Men är jag helt, har jag suttit ner för länge, bara 10 minuter, så haltar jag nästan. Jag vet inte. Men värmer jag upp, får vi se om det kommer gå någon bra idag. Där är du, Murre. Vi måste planera battle. Vi gör det de inte kan. Vi är mycket bättre än dem på twists. Men de är bättre än oss på kicks. Vad har du sett som de inte kan göra nu på sistone då? Men de gör ju mest långa... De gör jättemycket. De gör många tricks efter varandra. De gör väldigt mycket kicks efter varandra. Ja. Jag tror de är trötta, men vi också är trötta så... Det är viktigt att du värmer upp. När tänkte du... Jag
så jävla hypad. Jag förstår inte. Jävla taggad. Folk som håller på med tricking kör oftast även parkour. Jag själv började med parkour. Sen hittade jag tricking och nu lär jag fortfarande ut lite parkour vid sidan om till skolor och sånt där. För ett tag sedan så började vi med parkour för flyktingbarn, ensamkommande flyktingbarn. Så att vi går till flyktingförläggningen där de bor, så tar vi med dem och så får de testa parkour och lite andra idrotter också. Varför vi gör det har jag inte reflekterat över. Det kändes som vi fick förfrågan av att göra det och det kändes som en självklarhet att göra det. Jag har inte världens fetaste plånbok så jag kan inte bidra ekonomiskt, men jag kan bidra med roliga aktiviteter och så att de kanske kommer in i svenska samhället också liksom och träffar andra barn och ungdomar är också välkomna. Framtiden för Sverige och den här så som vi ligger till nu är ju lite kris så att säga, så att genom att vi kan hjälpa till på det här sättet med parkour är ju guld värt både för sporten och för de som kommer. Och förhoppningsvis sprider det här så här till flera delar av Sverige också. Att det är inget komplicerat, det är bara att gå och möta upp dem och ha lite träning så att de får njuta och koppla av lite en stund. Liksom. Just nu så är det 3 timmar kvar till battlen och jag har skadat mig lite. Det är nog mest att jag överansträngt. Gluteus. Så nu känns det väldigt stel så när jag haltar lite när jag går, men det brukar hända då och då. Då brukar det räcka med att någon timma vila och sen volta ren och bara värma upp ordentligt så brukar det funka. Jag tror bara var att jag har kört många dagar i rad nu. Och sen var det just att det var något trick som jag kom inte riktigt runt och landa och fortsatte skruva så här, så då kan den låsa sig lite. Eller jag vet inte riktigt vad. Jag har ingen riktigt bra svar på vad som har hänt. Jag har inte kollat upp det någon gång. Jag låter det bara vara. Jag orkar inte gå till läkaren. Så. Ja, där är han. Nu ska vi. Hade du valt där än? Ja, men ja. Det finns det. Ja, men bra. Vi hänger på er. Ska man ha så mycket? Jag vet inte. Vad ska du ha? Är det på röven? På röven? Ja. Nej. Ofta så glömmer jag bort att jag har skadat mig och bara kör på, men sen så känner jag det medan jag kör, men jag gör någonting. Och då blir jag sur och då går det åt helvete. Det kan påverka resultatet jättemycket för ja, har man lite ont och inte orkar så ja, då ramlar man. Och har man ramlat, då är det kört. Nu ska vi möta koreanerna som är kända för att vara duktiga. Liksom. Och det kommer bli kul, speciellt att köra med Måns som är Sveriges nuvarande bästa trickare. Sverige, Sydkorea alltså. De har ju världens bästa sparkare på deras lag. Men alltså, jag tror ändå att Sverige har en väldigt stor chans på grund av Måns, för han är ju alltså otroligt bra. Så. Battlen mellan Sydkorea och Sverige kommer ju, ja, det kommer bli häftigt att se. Men jag tror ändå att sydkoreanerna kommer ha en större chans eftersom att, ja, det jag sett hittills i alla fall. De laddar upp och sådär, så att det ska bli intressant att se. Ifall jag var tvungen att säga en vinnare så skulle jag nog säga Sverige. Det är dags för den battlen som jag har längtat på riktigt länge. Sverige som kommer att representeras av Cork Corksson och Murre Akar! And from South Korea, King of Connection, Ingun! And SB! So on sex, drugs, and rock and roll, but the old projects were on hold.
just like me and you when the smoke and camera disappear again. The real world is bigger than all these fake ass records. Way poor folks got the millions and my sister disrespected. If you check one, two, my word of advice to you is just relax. Just do what you got to do. If that don't work, then kick the facts. If you a fighter, rider, biter, flame igniter, a crowd exciter, or you wanna just get high and just say it. But then if you a lie, lie, pants on fire, wolf cry, agent with a Y, I'm gon' know it when I play it. It's bigger than hip hop, hip hop, hip. A dream or some substance, a beam or a necklace or freedom. See a nigga like me don't play a hate, I just stay awake. It's real hip hop and it don't stop till we get them robots up. Det var ett trick han gjorde utan att liksom använda armarna i skruven. Och det tricket tror jag gjorde att de liksom insåg att det här var en lek för dem när det kommer till kicks. Sen så var det lite fails här och där mellan både Mons och den andra killen. Men alltså Mons gjorde ju jättesvåra grejer, så det blev ändå, jag tror inte att de utklassade oss riktigt. Publiken, ni kommer få göra. Från Sydkorea, King of Connection! Från Stockholm, Sverige! Cork Corksson, Murre Akar! Vi har en vinnare från Sydkorea, King of Connection! Murre tyckte jag presterade riktigt bra. Murre och Ingan var de som stod ut. Men Ingan var väl den som tog hem det för Sydkorea. Man publikens hjärta liksom. Sista kommot som Måns gjorde, även om han missade lite slutet, så var det helt sjukt det första han gjorde. Liksom. Jag tror ingen i världen ens gjort det han gjorde där i början. Och sen så fortsätter han bara efter. Det var väldigt oväntat att Sydkorea skulle vinna. För jag trodde att Sverige ändå skulle ha bra sparkar och bra power moves. Men de gjorde liksom inte... alltså deras kombos, de kraschade lite ibland. Och de var bara inte tillräckligt bra liksom. Ja. Det gick inte bra, vi förlorade, men det var kul ändå. De var ju sjukt duktiga och skadan, ja, den kändes av liksom att jag inte kunde köra ordentligt. Ja, gott folk, klockan har blivit 3. Och om ni inte är på väg hem, eller är ni på väg hem, då hör ni inte det här meddelandet, antar jag. Men är ni på väg ut? Så önskar jag er en trevlig resa hem. Hoppas vi ses nästa år. Tack för att ni kom. Får göra så här liksom. Boom. Klart. Check. It's a wrap. You ever dream?